Och så det kanske inte är extra stort. Nej. Ja. Dricker du inte något eller? Jo. Ska jag göra på helg? Vad sa du? Ska jag göra på helg? Ja, det är ju inte gratis med något. Nej, jag köper inga stora mängder. Nej. Jag hängde med i början. Det var bara tur. Du släppte först. Ja, nej. Jo, för jag blir inte trött så jag vill avsluta så sakta som möjligt. Du visar nu att jag bygger på oss. Nej, jag blir svinpeppad. Jag har ingen aning om det. Nej. Så nu är jag redan.
faktiskt på som. Men det blir där man blir bättre, det blir svårare och svårare bollar. Jo, det blir det. Man får ju typ löpa mitt. Thank you.
inte jävla vad. Ska inte lira mer bäll, hoppas jag börjar springa. Den typ sista gången jag la mig där. Det hade jag verkligen inte lagt mig på. Men jag la mig det är också såhär, man typ läser i spelet. Ja, det gör man. Men man typ in det. Jag har nästan mer handsvett nu när man lirar Fortnite. Fast jag har fan inte haft det. Nej. Har du det? Det är för att det är lite varmt. Ja, det är okej. Thank you.
storspel. Som Stenmark säger. Jag vet inte, alltså jag vet inte om jag tror på tur, men ju mer jag tränar desto mer tur får jag. Det ligger någonting i det. Jag fattar inte. Hur mycket har du spelat som sist? Hur mycket har du spelat som sist? Eller har jag blivit så jävla dålig? Nej, det var jag. Vad fan tror du? Jag hinner löpa fram på nät. Jag vet inte hur många sådana bollar du har tagit. När du har typ stått på baslinjen och sen har jag lagt dig kort. Ja, jag hinner. Bra. Ja. Men det är också man märker att jag tar det så här spurt för innan. Ja. Fan vad det slutsatt. Ja. Helt korrekt. Ja. Det är någon gång när du spelar ut med hela handen. Ja, men två, tre så här svåra bollar. Men sen när jag skulle sluta, så blev det slut. Ja. Ja, nej, det var sick. Jo. Thank you.
Oj, till höger sidan har ni ben. Till höger sidan har ni ben. 11. Ja. 6 är ju 7. Nej, jag tror bara, nej, jag tror jag bara vann en boll. 11-6. Men det är fan värt, det är så jävla kul.